frisparken. Lustig nickar. Varför inte bollar mot den långa högerbacken nu? En mot en här. Fagerberg, stark. Han är förbi, han är förbi. Här har vi 1-0. Ja, vad stark han är. Ken Fagerberg, femte målet den här säsongen. Och det är assist, Dicklas. Mittbackarna är uppe. Kvar blir vänsterbacken Christian Söderberg som blir bortvänd. Här ser vi samspelet. Vi såg tidigare också att Ken Fagerberg vinkade. Han såg att jag är helt själv här. Titta vad stark han är. Ja, han vände bara bort. Väntar ner bollen fint också. Distinkt avslut. Aj, klass. Han började spela fotboll bland pojkarna hemma på Hisingen. Kom till Örgryte som 11-åring. Ken Fagerberg. 18 år.